Bara 10 dagar kvar nu till valet och där blev vi till Sverigedemokraternas tur i Nyhetsmorgons partiledarutfrågningar. Varmt välkommen Jimmie Åkesson. Tack. Hur har din morgon varit hittills? Jag har varit i den konkurrerande kanalen först och nu är jag här. Och nu sen ska jag ska flyga till Göteborg och sen ska jag vara i Halland hela dagen. Hur trött är du då? Men jag är ganska trött. Men jag var förvånad när jag såg mig i spegeln här i sminklogen. Att jag trodde jag skulle se ut som ett lik, men jag lever ju i alla fall. Ja. Det kan jag konstatera. Vilken spegel var det du kollade i? Jag har gjort det. Vi börjar ju alltid här med en liten film om hur vardagen skulle, livet skulle se ut om du fick bestämma. Det är ingen initiativ så du kan sitta lugn och ta lugn bara. Utan ta del av det här. Det här är en sverigedemokrats vardag. Du vaknar på morgonen i Sverigedemokraternas värld. Frukost och flaggan i topp. Sen ska barnen till skolan. Alla pratar svenska och staten har tagit över. Skolavslutning i kyrkan också som förr. Du har det lite mer som i gamla tider överlag nu innan strömmen kom. Alltså inte elen, det var ju när vi utvandrade. Strömmen av människor hit alltså, där gick det över gränsen ett tag. Hjälp på plats var modellen. Varje flygblad gör skillnad. Dina gamla har fått högre pension nu och dina barn kan bli lärlingar. Jobba, sköt dig och anpassa dig så är det grönt. Men sa du böneutrop? Nej, det ringer bara en klocka. Miljön har vi fixat också nu med kärnkraften back in business. Det blir nog till att kräma på spisen till middag. Svensk tacofredag, det känns tryggt. Mm. Har vi glömt något eller? Nej, men det där var väl lite satiriskt ändå. Det var ju faktiskt på riktigt roligt. Alltså, och nästan sant, men inte riktigt. Ja, och du kan avstå från att lägga ner, eller vilja lägga ner TV4 efter det här? Det var väl Expressen som föreslog det efter TV4s första sändning, va? Att man skulle lägga ner TV4. Dag 1 var det. Dag 1, ja. Jag såg en löpsedel på det igår. Ja. Mm. Om vi ska prata lite om just kulturen, Jimmie Åkesson. Vilken är dess roll i ditt samhällsbygge, tycker du? Ja, men kulturen har en helt avgörande roll skulle jag säga. Nu beror det på vad man pratar om när man menar kultur. Kultur kan ju vara liksom värderingar och normer och så. Men om vi pratar rena kulturyttringar så är det klart att jag vill ju väldigt gärna lyfta fram kulturarvet. Jag vill att vi ska ha en kulturkanon som liksom lyfter fram sånt som har format det svenska samhället. Det är, ja, åtminstone i de senare generationerna och så. Och det är viktigt för sammanhållningen och framförallt för de människor som kommer hit från andra länder att de ska kunna veta vad det är de förväntas bli en del av. Statens roll då? Hur stor ska den vara? När det gäller just kulturarvet och bevarandet av det, det finns ju sällan några marknadskrafter som kan garantera det, utan där måste ju staten, politiken, det allmänna gå in och möjliggöra att kulturarvet, kulturhistoria och så lever kvar. Sen tycker väl jag att kultur... Vanlig vuxenkultur bör ju stå på egna ben så gott det går. Jag tycker att den statliga eller kommunala kulturpolitiken för den delen i första hand ska rikta in sig på barnkultur och just att slå vakt om och bevara sånt som inte marknadskrafterna kan garantera. Hur viktig är pressens roll, den fria pressens roll, tycker du, i ditt samhälle? Den är helt avgörande. Jag ser ju, nu är det väldigt mycket fokus på liksom riksmedia och de stora mediehusen och så. Jag åker runt väldigt mycket i landet och har gjort det under väldigt lång tid och noterar hur framförallt den lokala pressen är allt mer ansatt, ansträngd. Och det tror jag är det kanske största demokratiproblemet vi har idag. Att man kan inte göra en seriös lokal bevakning av till exempel politiska beslut och så. Utan det, så att pressens roll den är viktig på många plan. Har du något förslag på hur man kan lindra pressens besvärligheter där? Ja, men man får ju se över pressstöd och sådana saker för att möjliggöra just att pressstödet kanske i första hand ska fokuseras på just landsortspress till exempel. Men du, ska vi bara prata kort om det som hände i P3 igår? Vad var det som hände där egentligen? Du blev väldigt ansatt och tyckte att man ska lägga ner hela kanalen. Ja, men jag tycker inte om P3, det har jag aldrig gjort. Jag betraktar P3 som politiska motståndare och jag sa det. Och jag vet inte om jag hade sagt så ändå utan den här så kallade satiren som jag inte tycker var satir. Jag tycker det var flams och trams och bara plumpt och dåligt. Nu har jag inte hört hur de andra har som beskrivits i de här. Men det var ju inte roligt, det var bara dåligt helt enkelt. Men det påverkar inte min syn på P3. Jag tycker att P3 är en jag ska inte säga det igen för det låter illa, men jag tycker det är en väldigt dålig kanal.
Jag tycker inte att det är en seriös bevakning av makten eller seriös granskning av makten man ägnar sig åt, utan det är ju en, som jag ser det, en vänsterliberal smedja för liksom, ja, politiskt korrekta åsikter. Men är det din personliga åsikt eller som politiker som du uttrycker dem? Nej, men jag sa vad jag tyckte, och jag är ju både person och politiker. Sen har jag ju inte, det är klart att andra partier nu drar väldigt stora växlar på det här, och nu är jag ett jättehot mot yttrandefriheten och pressfriheten och så. Nej, alltså jag sa att om jag hade varit chef på Sveriges Radio, eller på Sveriges Radio i det här fallet, så hade jag lagt ner P3, för jag tycker det är en dålig kanal, den hör inte hemma där, den hör mer hemma liksom i kommersiella sammanhang så. Men jag är ju inte chef där, och jag har inga ambitioner att bli chef på Sveriges Radio heller. Jag lägger inte ner medier, utan det får andra ägna sig åt. Är det viktigt att politiker aldrig är chef för medier? Ja, det tror jag. Samtidigt så ska man ha klart för sig att när public service framförallt skryter om liksom sin frihet och sitt oberoende, så är det ju ändå politiker som tillsätter liksom de som styr public service. Det är ju ytterst regeringen som fattar de besluten. Så att det är ju det här med att man man talar om att det ska vara oberoende från politik och så, jag köper inte det, utan det är klart att det är public service är politiskt styrt i väldigt hög grad. Nu, om vi ska ta ett av era politiska förslag, ni vill satsa mer pengar på att invandrare som har kommit hit till Sverige ska återvända. Och en av idéerna är att betala för det, att bidra för det. Hur skulle det kunna se ut? Men vi har ju redan idag något som kallas för återvandringsbidrag, som vi tror är alldeles för låga i och för sig. Men då får man ju en bunt pengar helt enkelt för att återvända och för att man ska kunna återetablera sig. Jag skulle gärna se att man utvecklar det där, så att dels så bör man kunna ge mer pengar, men framförallt så bör man också ha andra former av stöd för den som vill återetablera sig i sitt hemland. Till exempel att få hjälp med att just etablera sig, hitta bostad, hitta skola eller vad det nu kan vara för någonting som finns på plats, men som man själv kanske har svårt att hantera. Mm. Men hur realistiskt är det egentligen? Folk som har byggt ett liv här, ska de bara lämna det? Ja, men jag säger inte att någon ska det, men jag vet inte, jag har sett ett åtskilliga artiklar här nu under senare månader på människor som faktiskt vill återvända till sitt hemland, men som känner att vi har inte möjlighet att göra det, vi har inte råd, vi vet inte hur vi ska gå tillväga, mitt hus kanske har brunnit upp eller ja, och sådär, kan jag få hjälp? Och så får man inte det, och då känner vi att då vill vi ge den hjälpen. Så att det här bygger ju till 100% på frivillighet, men det finns en efterfrågan på det, och då bör man möta den efterfrågan istället för att någon ska liksom leva ett helt liv i utanförskap i Sverige, så är det bättre att man får chansen att återvända hem och bygga upp sitt liv där. Men finns det risk för att utnyttjas då, om det kommer hit folk som bara är ute efter just den pengen? Ja, men alla system riskerar ju att utnyttjas såklart. Men vi kan ju inte ta bort Försäkringskassan för att folk utnyttjar den. Och vi kan inte sluta att ha LSS för att det har fuskats med den. För det drabbar ju de som faktiskt behöver det. Och det är samma sak med sådana här system. Att man får ju ha rigorösa kontroller såklart. Mm. Tycker du att ditt parti är berett att axla ett större ansvar? Har du liksom fått bort alla gamla nassar och rasister och stolpskott och sådär? Är de borta ur partiet nu? Ja, det har de varit ganska länge skulle jag vilja påstå. Sen dyker det upp en och annan ibland, och det gör det ju uppenbarligen också i andra partier. Vi har ju islamister som dyker upp i både Centern och Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Vi har antisemiter som dyker upp i andra partier. Så att det finns ju stollar som på olika sätt tar sig in i politiken på olika uppdrag. Det kan man aldrig förhindra, men jag skulle vilja påstå att vi är det parti som har de mest rigorösa kontrollerna över vilka som står på våra valsedlar. Vi granskar allas vandel, vi granskar allas ekonomiska förehavanden på senare år innan man får sätta sitt namn på vår valsedel, och det tror jag inget annat parti gör. När de andra riksdagspartierna säger att vi vill inte ha med Sverigedemokraterna att göra, så handlar nyckelordet egentligen att ni inte är tillräckligt pålitliga. Blir du ledsen över det? Hur känner du inför den typen av argument gentemot er? Ja, men det är ju ett av få argument jag faktiskt kan någonstans förstå. För vi är ju helt oprövade i de sammanhangen. Vi har aldrig fått chansen. Så det håller ju i någon mening. Men det håller ju inte hur länge som helst. Utan man ser ju nu hur vi har agerat i riksdagen i 8 år. Att vi jobbar seriöst. Det finns täckning för vår politik, och vi har varit med och tagit ansvar, tycker jag. Alltså, vi har inte varit det här partiet som har bara velat röra om lite i grytan och söka medial effekt hela tiden, utan vi har varit med
och tagit ansvar. Ibland har vi räddat regeringar och ibland så har vi fällt regeringar och så. Jag tycker det talar sitt tydliga språk och vi är beredda att ta ett större ansvar. Är det någon skillnad? Du får ju illa vid tidigare valrörelse och du kände dig lite utmobbad, lite utanför och jobbar för hårt. Är det annorlunda den här valrörelsen tycker du? Än så länge, ja. Alltså, jag märker ju att vi är ett stort parti idag. Och nu jag ägnar mig väldigt mycket åt att resa runt och hålla liksom, traditionella valmöten. Och det är ju en fantastisk entusiasm, en fantastisk uppslutning. Jag har aldrig varit med om något liknande. När jag är klar med det här, jag har halva turnén kvar, så har jag träffat tiotusentals människor och talat till och sådär. Och det ger energi. Alltså, det är härligt. Det är bråda dagar. Många pratar om hur vi kommer ha det efter valet, om ni får möjligheten att förhandla med något block. Vad kommer ni kräva i gengäld? Ja, vi har ju en ganska diger lista kopplat till våra kärnområden med tryggheten. Vi kommer att ställa krav när det gäller migrationspolitiken, integrationspolitiken och välfärden, framförallt hälso- och sjukvården. Och det handlar ju dels om rena liksom, lagförslag, men framförallt rena regeringsbeslut som kan komma på plats direkt. Finns det någon fråga som är helt kompromisslös? Nej, så kan man inte ha det. Alltså, vi får inte egen majoritet. Vi måste vara beredda att kompromissa. Men sen är det klart att det finns frågor som är viktigare för oss än andra. Jag tycker att det är viktigare att vi får på plats en fungerande invandrings- och integrationspolitik än mycket annat. Till exempel. Vill ni sitta i regeringen? Ja, det är ju klart att vi vill om vi får den möjligheten. Men det är inte avgörande. Man kan ha stort inflytande ändå. Ni kommer inte kräva det? Det beror helt och hållet på valresultatet och situationen. Men det är klart att blir vi största parti och sådär, då tror jag att det är fullt rimligt att man åtminstone har det som utgångspunkt att vi också sitter med i en regering. Mm. Stort tack, Jimmie Åkesson. Tackar.